Nu är det jäktigt. Snart är julen här. Och titta så mycket frigolit det har kommit överallt. Jag tål inte frigolit. Jag dör! Jag dör! Jag dör! Nej, det gör jag inte. Det var snö. Förresten är det kryptonit jag inte tål. Skojar bara. Ja, nu ska vi se vad vi ska göra idag. Först ska vi rädda jorden och sen ska vi öppna en lucka. Vad hör jag? Min ultrainfrahörsel registrerar ett illasinnat samtal. Någon försöker smida en elakartad idé för att förinta jorden. Jag flyger dit. Jag går in först och du kommer efter. Och precis när jag har funnit färdigt så tänder du på ockret. Så brinner hela jorden upp. Alla blir lemlösa och hemlästare. Ni skapar utan tvekan en mycket obehaglig situation. Men nej, ni ska inte lyckas. Stålmannen! Jag känner allt igen er. Det är du som är den elaka Lucian Lussa. Och du är den elaka stjärngossen Jod. Vi ska bara lussa för grannen. Inte då. Ni ska förinta jorden. Men nu hindrar jag er. Jag ska kasta bort er. Jag tar dig så här. Och så kastar jag bort dig. Och så tar jag dig så här. Och så kastar jag bort dig. Så där ja. Då är jorden räddad. Nu ska vi öppna en lucka. Då tar vi fram våra adventskalendrar. Den ska se ut så här. Och den köper ni av IFK Ruda ungdomssektionen. Ska vi se vad det kan vara bakom luckan idag. Kan det vara en jordbävning? Eller en video med våld? Eller en elektrisk stöt? Vad kan det vara? Nej, det var nummer 976. Så ska vi se om jag har vunnit. Jag tar fram dragningslistan. Här står det i tidningen. Jag har vunnit! Jag har vunnit! Jag flyger och hämtar vinsten! Se, jag vann en bas. Vad kul! Hej! De har bett mig att reda ut det här slutet här i den här Stålmannens jul. Det är ju så att Stålmannen är ju egentligen inte den som han är, utan det är ju en annan figur som har rock och hatt på sig. Han springer ju inte omkring i den här pyjamasen alltid, utan när han går in i telefonkiosken med sin bas där, så symboliserar basen hans bas, alltså hans chef. Och så förvandlas hans chef då till pyjamasstålmannen, fast den riktiga stålmannen som då är han i hatten bär ut sin bas och kastar bort honom, för han trivs inte med sitt liv på det jobbet som han hade innan han blev stålman. Så förklarar man det hela. Nu ska det bli mycket enklare och rakare och rejälare, för nu kommer Ingmar Johansson med sitt fina evighetsprogram Café Öken.